Hej allihopa, jag heter Sofia och jag är ambassadör för The Samara Foundation för Sverige. Och nu tänkte jag berätta min historia om hur jag fick diagnosen NMOSD. Året var 2007 och jag hade precis kommit tillbaka från skolan efter sommarlovet, 12 år gammal och taggad och redo att börja på högstadiet med nya kompisar och nya möjligheter. Terminen började jättebra, men bara några få veckor in så började jag få ont i mitt högra öga när jag rörde det så här. Tittade runt. Och min mamma tog mig till akuten där vi träffade en läkare som påstod att jag hade fått träningsvärk i ögat. Att jag hade suttit för länge framför datorn. Men både jag och mamma tyckte att det här var lite lätt underligt för att jag brukar inte sitta så mycket framför datorn och nej. Jag hade ju fortfarande ont, det gav ju inte med sig. Så vi gick till en ögondoktor, en ögonläkare istället. Och de konstaterade att jag hade bindvävskatarr. Och jag fick några ögondroppar som då skulle lindra det här. Och jag fick informationen om att det skulle vara suddigt. Alltså min syn skulle vara suddig kanske 5 minuter efter att jag hade tagit dropparna. Det var suddigt i 2 dagar kan jag säga. Och när vi då kom tillbaka till ögonläkaren, helt konfunderade vad som har hänt, och de började undersöka mig, så upptäckte de att nästan all syn på mitt högra öga var borta. Jag hade förlorat alltihop på bara 2 dagar. Det hade gått jättefort. Så där på sjukhuset, där jag var i Kristianstad för er som vet, så bestämde de sig för att starta upp en helt ny magnetkamera. Bara för att kolla ifall jag hade en hjärntumör eller MS. Jag hade inte något av de här diagnoserna. Utan då skickade de mig istället till universitetssjukhuset i Lund. För att vidare utreda vad det skulle kunna vara som har hänt mig. Och när jag väl kom dit så konstaterade man att jag hade en jättestor synnervsinflammation. Några dagar senare och en massa kortisonkurer senare så fick jag diagnosen neurosarkoidos. Och det bestämdes att prednisolon och metotrexat var det bästa sättet att helt enkelt behandla mig på. Jag fick testa en massa olika immunosuppressiva läkemedel under åren eftersom man trodde fortfarande att det var just neurosarkoidos. Det var liksom teorin man arbetade utifrån utan att kunna ha en direkt fastställd diagnos. Och de här immunosuppressiva gjorde ibland ingen verkan alls och ibland så till och med förvärrade de min sjukdom och gjorde att jag fick ännu fler skov allt tätare in på varandra. Och en gång när min ordinarie ögonläkare var på semester och det var en annan vikarierande ögonläkare på plats i Lund som dessutom gav mig fel råd, valde att avsluta min behandling och sa att det är ingen idé, du får bara vänja dig vid tanken på att du kommer vara blind. Jag åkte hem helt förkrossad och förstörd och tänkte att ja okej, då blir jag väl blind då, även på vänstra ögat. Men sen några dagar senare så ringer min ögonläkare i panik, min vanliga då som kommer tillbaka från semestern, att du måste ha kortison direkt, du måste in. Informationen har kommit tillbaka. Fick senare reda på att den här andra vikarierande ögonläkaren inte ens kunde skilja på höger och vänster. Så kan det gå. Men i vilket fall så lyckas de som tur var rädda synen på mitt vänstra öga. Så jag slapp bli helt blind. Det var skönt faktiskt. Så. När jag blev äldre så valde jag att flytta för att jag ville plugga på universitetet i Växjö. Och där fick jag då även en ny neurolog. Och han var inte helt övertygad om att det var neurosarkoidos. Han tänkte att det stämde inte riktigt med symptomen jag hade. Han var då den första som nämnde NMOSD, eller neuromyelitis optica, för mig. Och vi började då diskutera med varandra och ändrade det faktiskt hela min behandling ut efter den nya diagnosen då jag hade fått som blev NMO. Och jag fick då rituximab, eller mabtera, som själva medicinen heter, rituximab är ju substansen. Och jag märkte att skoven började komma liksom med allt längre mellanrum. Inte lika tätt som de hade gjort tidigare, vilket var skönt. Och jag fick den här diagnosen då, NMOSD, år 2017 ungefär. Så det är ett tag sedan nu. Nu får jag rituximab, eller mabtera då, endast en gång om året. Och jag kände liksom också att
kroppen börjar återhämta sig lite efter alla år av att ta liksom nästan cellgiftsliknande saker varje vecka. Jag har också nyligen kunnat sluta med mina prednisolontabletter som jag annars tagit varje dag sedan jag var 12, vilket är fantastiskt. Man känner verkligen att både den fysiska och även den mentala hälsan börjar repa sig nu. Det skulle jag verkligen säga. Så trots att jag sedan har förlorat all syn på ett öga och trots att jag har problem med nervsmärta och domningar och ibland extra liksom, påtaglig trötthet, så jobbar jag ändå som gymnasielärare på heltid. Jag och min man, vi renoverar ett hus på den småländska landsbygden. Och bara för ett tag sedan så gifte vi oss också, faktiskt. Och han har varit en fantastisk klippa ända sedan dagen vi träffades. Och han har alltid pushat och peppat vid min sida så länge vi har känt varandra egentligen. Och att ha stöttande familj och ha bra och förstående vänner har varit något av det viktigaste faktiskt på min resa i alla fall. Och att de bara har lyckats peppa och få mig att orka har varit fantastiskt och verkligen avgörande för att jag skulle kunna bli den ganska så energirika och energiska och hoppfulla personen jag är idag. Musik och dans har också alltid varit en stor del av mitt liv och det har varit oerhört viktigt att faktiskt kunna fortsätta att ägna sig åt det man brinner för fastän livet inte alltid blir som man tänkt sig. Och om jag har lärt mig någonting av livet eller av min resa så är det att det finns alltid en väg framåt. Bara man har viljan att fortsätta. Och det skickar jag med er idag. Så oavsett hur jobbigt det kan kännas, det blir oftast bättre. Ta nu hand om er och tack så jättemycket för att ni har lyssnat. Hejdå!